tillbaka med Anders, vår skovårdsexpert, som nu ska visa oss handgripligen hur det går till. Ja, jag ska nämligen rengöra ett par Chelsea boots och jag kommer gå igenom de tre processerna. Jag kommer bara rengöra en sko. Det var först vanligtvis gör jag använder en våt trasa, men de här är så pass smutsiga så kommer jag faktiskt använda en borste för att liksom få bort överflöd. Är det första steget? Det skulle jag säga, att börja där. Få bort det absolut överflödet. Börja se till att den här syningen blir rengjord eller bort med så mycket smuts, för det samlas väldigt, väldigt mycket smuts här. Sen när du har lyckats få bort överflödet, jobba bort överdrivet smuts på skon. Här behöver det inte vara så komplicerat, här behöver man inte vara så noggrann, bara få bort överflöd. Anser vi att den är klar, då tar jag min fuktiga, den här är en fuktig trasa. Torkar av återigen. Så mycket överflöd jag kan innan jag ska börja rengöra lite mer på djupet. Glöm inte tyget så att säga, eller stretchen i kälsaboten. Vanligtvis så glömmer många tungan på sina lågskor. Det är alltså tungan är den här delen. Ja. Plösen, säger man inte det? Plösen. Ja, det kan man också använda. Okay. Om man inte är utbildad Nej. Sen tar jag min skumrengörare. Lägger på den här. Små cirklar. Se till att jobba in skumprodukten. Ser vi redan här att jag har fått bort en del av mitt vax. För det är precis vad rengöringen gör. Jag tar bort överdrivet vax, vaxrester. Och glöm inte, som sagt, welten, alltså syningen. För det är många som glömmer det. Och det sänker skon. Du kanske har vårdat ovansidan av skon. Men du har glömt sulan och sulkanten. Då ser någon dassig ut. Och det vill du inte. Men du, Anders, jag tänker då när man gör det här steget som du gör nu. Ja. Tar jag bort impregneringen? Ja, och det är det som är grejen. Alltså, att när du gör en rengöring så måste du i alla fall gå igenom kommande steg. Den här är inte så, skumrengörande är inte så aggressiv. Så det är inte ett problem. Men det du bör se till att göra i alla fall, att kräma in kängorna innan du lägger in dem. När du tar ut dem så kör du en impregneringsspray. Okay. Nu är den här relativt rengjord. Vi kan fortsätta och se till att ta bort överdrivet smuts. Men den är så pass ren så att vi kan gå till nästa steg. Nu har vi inte jorden som vi hade i ansamlingen här. Vi har inte jord som sitter fast i de här skrapskadorna som vi har på tån. Så nu kan vi vårda den. Och hur gör du då? Vad är vårdande? Jo, då tar vi ju som sagt vår kräm och applicerar den i små cirklar. Det här är alltså det snabbaste steget. Personligen föredrar jag att använda en fiberduk. Men du behöver inte. Det här är liksom, kan du göra det här så är det good enough. Och se till att du täcker hela skon. Se till att du lägger på det på läderwelten så att säga. För att få tillbaka lite lyster på den också. Och vilken skillnad det blev, Anders. Och sen så avslutar du sen alltså med impregnering. Nu är det så att nu behöver den här stå torka. Egentligen ska den torka efter rengöringen. Men det hade inte vi tid för. Det du kör är en borstning, impregnering. Och sen så är det bara slänga in dem i en, som sagt, långt ner i garderoben. Så att när du tar ut dem så är de som nya skor. Jag är helt övertygad. Härligt, tack så mycket, Anders. Då ska jag vara hemma och fixa det där.